och nu sitter vi i bussen här och ser hur folk är på väg till och från, mest till, tror jag, Portobello Road, där vi var lite tidigare idag. Man går ner här om bit till vänster så hamnar man i det mullret. Dit behöver jag inte igen. Här kan man handla allt möjligt spännande. Utmäckare med köksbyr på. Ja. Och nu ser ni att nu har det börjat regna lite grann, för nu använder folk paraplyer. Det slapp vi. Så vi är ofta på rätt ställe, på rätt plats. Hela tiden. Där nere gick man in till Portobello Road, ja. Så nu är vi på nya kvarter. Här har vi aldrig varit för, vad vi vet. Hej då.